År 2000 så föddes vår andra dotter Matilda. Hon utvecklades inte riktigt som alla andra och för hennes del var det mycket träna, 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 för hon hade ingenting gratis. Tack vare det så föddes idén att vi skulle starta Alla kan gympa-grupp. Alla kan gympa har startats för att ge de som inte känner sig hemma i en vanlig grupp möjligheten till gymnastikens fantastiska värld. För i gymnastiken upplever man rörelseglädje, man lär sig kroppens möjligheter, rumsuppfattning och man lär sig kommunikation, man lär sig att ta hänsyn till varandra. När man har rörelseglädje så får man rörelseförståelse och med rörelseförståelse så tror jag man får ett självförtroende och då får man en stark självkänsla också. När man väl har sett hur alla kan gympa kan påverka, då vill man mer. Att få det här priset är helt fantastiskt. Jag har ju en dröm att Alla kan gympa ska finnas i hela Skåne. Nu får vi ju chansen att kunna möjliggöra det, så det är en dröm är på väg att bli verklighet.